1541, 1460 och 1458. En butik säljer lösviktsgodis för 6,95 kronor per hektar. 6,95 kronor per hektogram då. Vad blir priset för en påse godis som väger 4,2 hektar? Så har vi 6,95. Aha. 95 multiplicerar med 4,2. Så har vi 6,95 multiplicerar med 4,2. Så får vi 29,19 kronor. B. 2 kilogram, så 6,95. Det blir särskilt 20 då, blir det 20. Ja, blir det 20 hektar. Därför 2 kilogram är 20 hektar. Så vi pratar om hektar just nu, inte kilo. Så har vi 6,95 multiplicerar med 20, så har vi 139. 39 kronor. Kom ihåg att 2 kilogram, vi har kilogram här, kilogram här, och vi har nästa, har vi hekto, och sen ingenting, och sen vi har gram. Så till höger så multiplicerar vi, så från kilo till hekto är 1 gånger 10, så 2 gånger 10 blir det, 2 gånger 10 blir det 20. Hektogram. C. 850 gram. Så 850 gram motsvarar i hektogram. Så ser vi att vi ska gå till vänster. Eller till höger. 2 gånger. Så vi nej. Nu är det jag. Vi ska gå till vänster. Jag hade rätt i. Så vi måste multiplicera den här med 100, så får vi 8,5 hektogram. Så har vi 6,95 multiplicerat med 8,5 är lika med 95 multiplicerat med 8,5 är lika med. Så 6,95 multiplicerat med 8,5. Så får vi 59,075 kronor. Och ni vet redan att det blir 59 då. När ni betalar. Det är någonting fel på min hals just nu. Okej, ska vi titta på det. Det kliar sig halsen. 80 gram. Så har vi 80 gram. Det motsvarar 80. Dividerar med 100, har vi 0,8 hektogram. Så har vi 6,95 multiplicerar 0,8. Så får vi 6,95 multiplicerar 0,8. Så får vi 5,56 kronor.